Sigurd Josefsson, head coach Göteborg Mareth. Det är ju andra året efter 10 års uppehåll, så att det känns ju underbart gött att vara tillbaka i spelet. Så att, ja, vad ska man säga? Gött att köta på. Fylla på med kompetens som är det viktigaste. Göra laget bättre på de alla nivåer egentligen. Öka intensitet på träningar och så att folk förstår liksom att det är lite mer allvar än division 1. Superserien är ju snäppet högre när det kommer till satsning. Alltså, det känns jättebra faktiskt. Ja, vi har inte haft en sån här duktig svensk quarterback sedan jag spelade 96. Så att, och med våra importer som kommer in och den kompetensen som vi har fyllt på defense. Jag skulle vilja säga att vårt defense kan vara Göteborgs bästa någonsin. Men det får vi se när vi kommer till plan.